Välkommen Mikael Palm Andersson, VD för Oboya Horticulture. Tack så mycket. Ni har idag publicerat bolagets första kvartalsrapport för 2017. Är det något särskilt du vill framhålla kring ett resultat och bolagets verksamhet under årets inledning? Ja, vi har en bra tillväxt. Vi växer med drygt 30% och visar ett bra resultat med över 30%. Och fortsatt goda orderingången för kvartal två. Era senaste pressmeddelanden domineras av händelser kopplade till den kinesiska marknaden. Det gäller bland annat tagna ordrar till det kinesiska jordbruket. Vad ser ni för tillväxtmöjligheter i denna jättemarknad? Det är ju en gigantisk marknad. Vi har en tillväxt på samtliga våra marknader idag. Men den kinesiska marknaden är ju som i princip hela Europa. Vi har en stark organisation och mer än 4000 handlande kunder. Och en god framtidsutsikt. Så vi bedömer att vi inom 5-6 år kan omsätta närmare 1 miljard bara på den kinesiska marknaden. Utöver Kina, ser ni några särskilda konjunktursignaler i er bransch just nu? Är du inne och odlar idag? Det är trendigt att vara odlare både hemma och handla närodlat. Så det är en positiv trend inom vår bransch. Absolut. Och 2016 var ett år då Oboya-koncernen förbättrade sin lönsamhet medan försäljningstillväxten tog en paus. Ni har ett mål att omsätta just 1 miljard kronor senast 2020. Hur når ni dit? Ja, med den tillväxt vi visar nu, dryga 30%, och sen har vi ju kommunicerat ut att vi är intresserade av att göra ett eller flera förvärv löpande här under de kommande åren. Så att vi bedömer att vi har goda förutsättningar att nå över 1 miljard 2020. Vad blir din största utmaning framöver? Ja, vi är en snabbväxande koncern och idag så är vi etablerade i ett antal länder. Men om vi tar bara i Europa så har vi Frankrike, Italien, Spanien, England som är stora odlingsländer. Och det är en av våra utmaningar är att hitta duktiga medarbetare. Tack så mycket Mikael. Ja, tack.